Men gus. Lu. Lilla hunden. Hurra för hunden. Han lever. Hurra, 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 hurra. Ja, Magus. Magus ska alltid slicka sig i ansiktet. Mm. Ska han? Vad fluffig du är. Vad fluffig du är. Man får inte bitas. Nej, får man inte. Man får inte bitas. Mm. Slicka får man, ja. Nej. Nej, Magus. Nej. Nej. Ja, rullar runt i gräset. Vad skönt. Mm, vilka stora tassar du har. Megatassar. Superstora. Hurra för Bagus. Hurra, hurra, hurra. Här har jag fixat lite idag. Jag har murats lite grann. Den här. Det blir en liten uteplats här framför växthuset. Tänkte jag skulle sätta en, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men en gul magnolia ska stå här vid. Den blir lite lagom hög. Och sen så ska vi ha rhododendron runt här. Rhododendron Golden Torch ska vi ha runt där. Den är så jäkla fin. Den är riktigt fin. Den. Alltså vilket väder det är då. Så jävla härligt. Mm. Satan. Nej, vi får väl ta en liten titt i växthuset idag också. Det har hänt en hel del här faktiskt. Det har växt lite. Det har kommit lite nya lys på citrus, några av citrusplantorna i alla fall. Det verkar inte som alla citrusarna drar till sig lys, för att det är någon som har bladlöss och den bredvid har inte liksom, så att det verkar vara olika plantor hur de bladlössen gillar vissa och gillar inte vissa. Ja. I alla fall, det har laddat sjukt bra idag. Sätten här. Jag har ju varit uppe på max idag. Det är de panelerna vi har där uppe kan ladda 10 ampere max. Och det har legat på 9,8, 9,9 idag. Så det har maxat. Ska vi se. Det här har hänt än så länge. Där har vi de med Wongbok, kinakål. Där har vi kålroten. De växer fina. Ser ut att må bra. Magus, han ligger mitt i gången här. Verkligen, sen trampar på han. Och sen, ja, den plantan som jag visade förra gången, den har dött typ. Så gott som i alla fall. Och de andra lever än, men de mår inte jättebra, så det är något. Aboginerna gillar inte det riktigt. Här är det så här, jag vet inte hur de blir än. De ser lite så där halvrangliga ut, men jag vet inte. Vi får se om det blir finare värdisar sen. Gurkorna där. Nu här med dagen så hade vi inte eldat på länge här i kaminen. Och så blev det 10 grader ungefär på natten. 9-10 grader. Och det klarade tydligen inte gurkorna riktigt här. Innan dess så var de glada och gröna och fina, men efter den natten så började de hänga. Så att det krävdes bara en sån lite kallare natt med 9-10 grader för att de inte skulle klara sig riktigt. Men de är inte döda, så att de har bara börjat hänga lite, så att vi får se. Antingen dör de eller så återhämtar de sig. Man kan ju alltid testa, liksom, sätta ut dem så här tidigt. Testa får man. Sen har vi tomaterna. De växer så det knakar. De ser väldigt fina ut. De är inte rangliga och sådär, utan de är buskiga och fina. Så att de är jag väldigt nöjd med. Sen är de senaste tomatplantorna vi satt ut här, Golden Sunrise. De ska ju bli såna medelstora, gula, riktigt gula tomater. Sen moroten har ju kommit upp här nu faktiskt. Det tog lite tid. Jag trodde den skulle komma snabbare, men nu har det börjat komma upp här i alla fall. Så att det var ju bra. Spenaten kom upp. En där och en där inne.
av en hel rad vi satte här. Så att det var lite konstigt. Men vi satte nya här längs med nu. Så får vi se om det kommer upp fler denna gången. Där har vi några chiliplantor. Jag fick av någon chilikännare. Det är But Yolokia. Yolokia, vad den heter. Den är rätt stark, är den. Ligger väl på en 100 000 eller något sånt skålvill. Sen har jag en överraskning. Kommer om nästa vecka, förhoppningsvis kommer det. Då har jag en väldigt speciell frukt. Eller ett speciellt fruktträd. Som kommer in. Som ska planteras här. Här har vi souvenir. Den avlånga vindruvan. Den har ju börjat spricka upp nu. Det är knoppar överallt. De här små fuchsia stycklingarna som jag köpte var någon sort jag aldrig sett innan. De verkar ha tagit sig båda två. Verkar må bra. Börjar skjuta nya skott här. Och där bak. Vad gör du, Bagus? Ligger där bökar. Du ligger alltid där bökar. Söker jag äta upp den här duken som jag la här under stenarna. Den ska han alltid på. Mm. Du gillar duk. Äta duk. Äta duk hela dagen. Ja! Jag är riktigt nöjd med den här uteplatsen här. Fint. Det kommer bli fint som tusan, va? Suveränt. Kan ta en titt ner åt dammen också. Se om det har hänt något där. John Mayer är så jäkla bra. Se. Gravity med John Mayer. Vilken låt alltså. Vilken lirare. Alltså det är så bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Satan, fick en låt. Mm. Alltså, jag har en grej här borta som jag måste visa först innan vi går ner till dammen. Som är inte helt vanlig i Sverige än, men det borde vara fler som målar det, tycker jag. Det är något som klarar sig bra här. Ner till minus 20 eller något sånt. Ska vi se här. Två stycken träd här. Det är ju mandelträd faktiskt. Det är inte helt vanligt i Sverige än som sagt. Men hoppas det blir fler som odlar. De har ju klarat vintern här superbra i år. Till och med skotten liksom längst ut på topparna. Det är helt fina och kröja och gröna och så. Så att hoppas få lite mandel i år. Det hade varit kul. Du har hittat lite fjädrar. Mm. Gott. Gott med fjädrar. Nam, nam, nam. Ja, i den här pergolan har vi satt oerhört många buskar. Alltså. Och olika rosor. Och fan vet. Ja, men, en jäkla massa grejer. Så att vi får se. Hur... Det var ju förra året vi satte det mesta av det. Så vi får se hur, vilket som har tagit sig bra och vilket som växer bra här. De här påskliljan uppe på bokbacken, de kommer ju börja blomma om... Ja, det drar ju nog inte en vecka. Oj, jäklar. Oj, nästan. Vilken runner. Hä? Försöker du slå världsrekord eller? 100 meter. Det är bra, Bagus. Mm. Ska vara med i OS sen. 2019. Kommer att vinna med hästlängd. Så där har vi den lilla dammen där. Sen har vi den stora dammen där.
Här är kladdigt här. Hitta på en lösning. Tänkte, där brukar ju samlas vatten, så man gräver en liten damm bara där. Så rinner det inte över och rinner in på gången här liksom. Nej. Så ska jag nog göra. Här måste jag visa det. Satan vad skit. Här var ju, det har ju varit en liksom vattenväg, eller vad man ska säga här. En liten kanal. En gång i tiden. Men han, gubben, eller någon som bodde här innan, har ju fyllt igen det, haft det som soptipp typ, den kanalen där. Så att vi hade en grävare som grävde upp nu i november, eller när det var, grävde upp kanalen igen. För att det kan ju vara fint att ha liksom. Och fick vi upp all skit som har varit där. Så att ska ju tissa, vi ska ju gå igenom all jord som han har grävt upp där och bara plocka väck allt skräp. Plast, glödlampor, skottkärra, lägger där. Det är allt möjligt. Men allt det ska väck och sen så får man rensa där nere i dammen också. Eller kanalen. Jäkla människor. Slänger man skit i det. Men. Slänger dem så rensar jag upp. Här har vi då stora dammen, så att säga. En jäkla massa grodor här nu. Det är grodor överallt. Det är bara så fort man går längs kanten här på dammarna så ploppar det i massa grodor från som sitter där i kanterna. Solen är kvar här än så länge. Det är så jäkla skönt nu när dagarna börjar bli längre. Riktigt härligt liksom. Man får lite mer ljus om dagen. Kan vara ute och jobba lite. Så. Inte bara jobba på jobbet utan jobba riktigt också. Inte bara falskt liksom. Hallå Buggis. Hänger med överallt. Här har vi då den ökända Baden-Baden-bryggan. Som jag byggde förra året. Här kan man då bada. Ploppa i här när det är varmt väder. Gott med ben. Fjädrar, ben, jord, löv, kvistar, pinnar. Allt är gott att äta. Mm. För en hund som heter Bagus är allt gott. Nam, nam, nam. Bagus. Detta djur. Då säger jag hej då för idag. Och det har varit en underbar dag idag. Riktigt jäkla fin alltså. Så att vi hoppas få fler sådana här dagar nu i vår. Och ni får det bra. Hej. Vi avslutar med en bild på ankorna. Hallå ankorna. Nej, Bagus. Såklart så kom han. Bagus, nej. Inte jag, ankorna. Ja, ja. Ni kan få se ankorna i den här bilden en annan gång då.